Nu ska bidrag nummer 6 upp på scenen och ja, kolla in det här. Nu ska jag ta och presentera mina elever som består utav, vart är de? Nej, de är kvar på skolan! Vart är jag på väg, hörrni? Jo, till Marian som har skrivit låten tillsammans med Tilda, Angelo, Elsa och William. Vi åker till Grönvids stadsdel, som stockholmarna säger. Och det stämmer även här. Räknar vi antalet elever på högstadiet är det här Västerås största skola. När Bäckbyskolan lades ner så flyttades många elever hit nu istället till, ja just det, Hammarby. Och trots namnet så är skolan inte nybyggd. Vi är framme vid... I would never knew.
är